Vilket av talen är lösning till ekvationen? Vi kan titta. Det finns två sätt att man kan göra. Antingen ni löser den här ekvationen och väljer ni. Eller, den här tar lite längre tid men det går bra också. Om ni sätter in 4 där. Plus negativ 4 igen. Minus 12. Om ni ser att det är lika med 0. Alltså 16. Minus 4 minus 12. Är det 0 då? Ja, det är 0. Då är det svaret redan. Men tänk om ni har inte valt minus 4 så gör ni exakt lika. Negativ 2 upphöjt till 2 plus negativ 2 subtraherar med 12. Är det lika med 0 då? Så har vi 4 minus 2 minus 12. Så ser ni att den är inte lika med 0, så det är inte det. 0, så 0, 0, det är inte det heller. 2, så har vi 2 upphöjt till 2 plus 2 minus 12. Vi har 4. Vi har 4 plus 2, det är bara 6. Det är inte det heller. 4, så har vi 4 upphöjt till 2 plus 4 minus 12. Så har vi 16 plus 4, det är 20 redan. Det är inte det heller. Så det är bara negativ 4 som är lösning till ekvationen. Men om ni kan lösa den med PQ-formel så har vi x är lika med negativ pr. Vår pi är den som finns i den här så har vi pi är lika med 1. Sen q som är negativ 12. Så har vi en halv plus minus roten ur. En halv minus negativ 12. Så har vi i kvadraten här. Precis, jag nästan glömde. Negativ en halv plus minus roten ur en fjärdedel plus 12. Så om jag förlänger den med 4, förlänger den här med 4, så får jag negativ en halv plus minus roten ur. 48, 49, så har jag 49. 12 gånger 4, 48 plus 1 är 49, fjärdedelar. Så har jag negativ en halv plus minus 7 halv. Så min x sub 1 är 7 minus 1, det är 6. 6 dividerar med 2, så har vi 3. Den andra är negativ 8 dividerat med 2, negativ 8 dividerat med 2 är lika med negativ 4. Så ser ni att det är bara 4 som finns där. Det tar lite längre tid att chansa i den här första som jag gjorde. Det är lite bättre, lite mer proffsigt till och med. Att göra, att lösa den och sen välja. Men det funkar, vilken metod som helst.